Först ut att få besked är Amandas grupp som minst sagt är missnöjda med sin insats. Det känns liksom att vi var så här sämsta gruppen. Ja. Det känns ganska jobbigt faktiskt, för de hade inte så mycket positiva saker att säga om vår grupp, så det har varit ganska mycket känslor. Det är knappt så jag håller tillbaka tårarna nu, så att... Men jag vet i alla fall att jag gjorde det absolut yttersta jag kunde. Jag la mitt hjärta på golvet och försökte mitt verkligen, verkligen allra bästa. Hejsan. Ni var den enda gruppen som fick två chanser att starta om. Ni kom helt i fel takt. Det var ett jättekaos tyvärr. Every vow you break, every smile you break. Stopp. Ni har kommit av en halv takt nästan. Helt takt. Men jag tror vi tar en gång till från början då. Every smile you fade, every claim you fade. Nej, alltså förutom några små individuella glimmer här och där, så i övrigt... för att gå rakt på sak... Det är bara en av er som har gått vidare faktiskt. Och det är ändå trots att vi har gått tillbaka och tittat på vad ni har gjort innan, individuellt allihopa. Jag ropar upp de som inte har gått vidare. Amanda, du har inte gått vidare. Jag är jätteledsen. Du är en underbar kille, Mattias, men det räcker inte. Du har inte gått vidare. Jag är ledsen för det. Och samma sak gäller dig, Hampus. Roliga hattar, mysröst. Men tyvärr. Så den utav er två tjejer som har gått vidare tills imorgon och får verkligen visa sina framfötter. För det är med nöd och näppe som du, Filippa, har gått vidare. Det gick inte riktigt planerat. Nej. Nerverna tog rätt över oss, tycker jag. Jag gjorde det. Ja. Det känns inte bra alls. Jag gjorde verkligen, verkligen mitt bästa. Jag försökte, det var som tappa text. Jag försökte gå in och hjälpa till och rädda upp. Nej. Jag måste ut härifrån. Jag kan inte andas längre. De har ju rätt, alltså, de har ju rätt i det de säger, att det var en som tappat takt, och det är svårt att komma in i takten igen när de väl har tappat den. Jag gjorde så gott jag kunde, jag vet inte hur det blev.